God morgon och välkomna till dagen. Om 24 dagar Christmas, idag kör vi återigen en vlogg. För jag känner att det är bara exakt ish en vecka kvar till julafton. Alltså hör ni, bara en vecka kvar och sen heliga högtidens time. Nej, så nu är det på att man ska gå upp, ta vara på dagen. Åh gud, vad stel man känner sig och bara, alltså ni ska få se någonting jättefint. Kolla, det är snö, det är vackert. Man bara blir lite mysigare, liksom det blir ett annat sätt när det blir lite ljusare. Nej, så nu måste vi bara ta på oss med frågan mig vad man ska ta på sig. Vi kan ju inte gå runt så här hela dagen. Nu blir jag lite så här nervös. Jag fick ett sms igår om att bara, ja Sabrina, kolla kylskåpet, finns en överraskning. Så nu måste man öppna här och kolla vad som finns och sker. Men man blir lite rädd. Adedan. Vad gullig. Har du tagit mina nonstops? Är du en liten motherfucker? Jag har inte tagit så jättemycket vara på dagen, men jag har fått en liten gullig parfym här utav min rumskamrat till Linnea. Hon bara, varsågod. Jag bara, du kan inte fortsätta ge mig saker, jag får panik att ta någonting till dig. Men hon bara, så den är min, men den luktar till man, och jag vill ta någonting som luktar man, för då blir jag tänd på mig själv. Och jag bara, ja det kan jag förstå, men alltså den luktar jättegott. Så jag tänkte sen alldeles strax göra en tvätt, men under tiden så tänkte jag i alla fall att jag ska börja redigera en video här som ska ut alldeles snart. För jag känner så här, jag är nästan klar med mina 24 dagar av Christmas, alltså ett underverk. Men alltså jag är lite stolt av mig själv faktiskt. Vi ska redigera den, sen måste vi gå ner och tvätta lite för att tvättkorgen bara växer. Jag bara, nej jag har inte tid. Men som tur så alltid mamma sagt bara, Fredrik, om du behöver och vill så finns ju alltid vår tvättmaskin. Man bara, menar du det här mamma? Hon bara, ja jag kan tvätta åt. Man bara, nej men ner mot källaren då för att tvätta lite. Jag känner att det är dags, det var väldigt länge sedan sist. Och man kan inte få tvättkorgen växa allt för mycket, det var som sist. Åh gud, den där lampan måste verkligen byta snart, den här kommer explodera när som helst. Den där mår inte. Men ja, vi ska tvätta lite, vi måste ta upp vår gamla tvätt. Jag tänkte även vi kunde ta en liten postrunda för att se om det kommer någon post. Jag tror inte, men liksom man måste ändå kolla. Jag kände, vad är det bättre outfit än detta för att kolla posten? Jag känner ju, det är lite småkyligt, men ja, det är snart inne i värmen igen. Men jag tänkte så här, jag tänkte att jag ska få upp lite eget djup i mitt rum, så häng med! Så du har fått upp allting förutom de här stjärnorna som jag kommer visa sen, för liksom de fastnar inte, de har ramlat ner. Jag vet inte riktigt hur jag fått dem att fastna andra åren. Och sen har vi den här kvar, men den har liksom gått sönder, den var trasig innan vi har limmat den. Och jag har tyvärr inget lim nu, så jag måste hitta någon annan som har lim. Men liksom vi har fått upp allting förutom där. Liksom vi har tomte, sjögubbe som lyser, den drar färg, vi har en stjärna, tomte, tomtar, snöglob. Jag vet inte riktigt vad det här är, men lite fin grej, tomte. Fin grej som lyser, tomte. Och sedan sist men inte minst så har vi även en liten gullig snögubbe där. Liksom, nu är också mitt julfina rum, redo för julen. Ja, så mamma, varför pratar vi gjort då? Så nu får du ju massor med tabletter och grundkamager. Nej men det var lite gulligt att mamma ringde från ingenstans, för hon är alltid så van att inte svara eftersom att antagligen jag är på jobbet eller så missade ringen. Men hon bara, va? Kan du svara på direkt när det ringer? Jag bara, ah det kan jag faktiskt. Så nu håller vi på här med min YouTube-video, vi håller på att ladda upp den, eller ladda, vi håller på att ladda ner den till dator så vi sen kan ladda upp det. Så vi är på väg. Nej men jag tänker så här, vi är ändå hemma, vi ska ta lite chill och lugnt, då tycker jag att man kan ta lite en ansiktsmask liksom. Få nice och fräsch hy. Har jag aldrig skadat. Åh gud, här var det mörkt. Här ser vi ingenting. Nej, så nice och ren och fräsch hy. Och sen bara chokladboll på det liksom. Kan livet bli bättre? Nej. Och liksom när du ser ut som Shrek är du klar och redo för att få fin, nice hy. Och bara
Jag säger att klockan vänder, måste sex. Jag ska dock ta med ansiktsmasken, inte täcka klockan med sex att göra. Jag känner att det är lite svårt att prata med. Jag försöker akulumera mig så bra det går. Jag kom på att klockan är sex och jag har fortfarande inte ätit mat. Jag ätit chokladbollar men inte riktigt mat. Så jag bara, frågan är ju, beställa pizza, göra mat. Pizza, göra mat. Pizza, göra mat. Pizza, eller göra mat. Jag har inte riktigt bestämt mig än. Det är nu jag ska på ultimata äventyret. Jag vet inte riktigt hur det kommer gå, jag vet inte hur det kommer sluta. Men eftersom att det inte finns någon lampa nere i källaren och jag måste plocka upp min tvätt. Hur kommer detta sluta? Hur kommer detta bli? Men alltså, jag får ju bara gå ner och förhoppningsvis så kommer man se någonting. Jag skulle bara byta lampan här uppe som ni ser. Och sen så skruvar man av den där. Och sen så fort jag bara rör den, bara boom! Och nu ligger den överallt. Alltså den ligger verkligen överallt. Jag tänkte att jag har en extra lampa här men den funkar inte. Men alltså jag var knappt vara här nere. Alltså helt själv i mörkret. Man bara, jag går upp. Och vänta, Sabrina kommer från nu på väg. Hon håller på att gå från spåret nu. Liksom det här är ju fett läskigt. Och jag vet inte liksom. Det bara bomma. Alltså nu funkar inte den där heller. Ingenting funkar. Jag vet inte vad jag ska göra. Det är löst och klart nu. Så liksom vi har fungerande lampor. Eller en fungerar inte. För att den gick sönder. Vi har en extra lampa. Men den andra gick sönder. Och jag var typ så här panik. Men jag har aldrig bytt en prop. Jag visste inte ens om det var en propp. Jag googlade på att det kunde eventuellt vara en propp. Så jag började kolla så jag skulle visa att det var två som hade gått. Men de hade inte alls gått. Utan de bara fanns inget. Det fanns ingen propp i dem. Så jag vet fortfarande inte just vart de två propparna ska gå. Men det fanns ingen propp. Så vi bytte proppen. Och nu är det löst och klart och fixat. Vi fick typ, jag och jag fick typ panik. För jag bara nej, det funkar ju inte. Men sen så var jag tvungen. Jag hade tydligen inte satt på strömbrytaren helt. Så bara hälften av strömmen hade kommit tillbaka. Men nu funkar allting i huset. Och jag är redo för att spela in en video. Så då har jag precis velat in en ny YouTube-video. Liksom det var ganska nice. Dock ser det jättevarmt. Liksom att studielampan verkar göra som att jag kommer här bara. Men det är så det får bli. Men liksom nu tänker jag ska göra mat. Liksom klockan vänder med sig åtta. Det har gått 8 timmar sedan jag vaknade. Jag har fortfarande inte ätit någon riktig mat. Liksom det här spårar. Det här är inte hållbart. Liksom som bara, mamma om du lyssnar. Jag lovar jag har ätit innan. Men annars bara nej det har jag faktiskt inte. Så då är vi klar med maten. Vi har ägg, vi har bacon, vi har bönpasta för vi måste känna oss lite healthy. Vi har även vatten så vi blir jättehealthy. Den här bullkransen är inte min så den kan vi gömma. Nej men jag har ätit upp och det var jättenice. Nu sitter vi och äter lite bullar, vi äter lite godis. Och sen är både jag som har tagit ingefära shot. Var det så kul eftersom att hon var så nojig och så mesig. Bara, vad kom det? Det var inget alls farligt. Hon tog den till slut men hon bytte inte. Hon övde lite men liksom hon kom och bara sluta med sig. Det är inte så farligt, det bara... Heads up. Så jag har duschat, jag känner mig nice, redo, fräsch och bara redo för sängen. Så jag tänker så här, jag ska nog gå och lägga mig alldeles strax. Jag ska bara smådula lite med datorn. Men jag kommer inte göra så mycket mer som är mycket intressant. Så jag säger så här, vi hörs och syns imorgon. Puss och kram, ha en fin jul.